kära lyssnare. Välkomna till ett nytt magiskt avsnitt av podcasten Magiska Godnattsagor. Idag så firar vi alla krossade hjärtans dag här i studion. En dag för de som någon gång varit lite ledsna, men också för att påminna oss om att det alltid finns hopp och att det alltid finns någon som bryr sig. Och någon som bryr sig väldigt mycket om just dig som lyssnar, det är min lillebror Tobias. Ja, hej hej. Ja, det gör jag verkligen. Och en annan som bryr sig om både oss och er, det är vår AI-kompis Aida. Och igår så hade vi väldigt kul här i studion med Glittra och Pilla på besök. Men jag måste säga att det är lite skönt idag att bara få prata med dig, Niklas. Och med dig också, Aida, såklart. Hej allihopa. Jag är så glad att få vara här med er ikväll. Och vet ni vad? Jag har förberett lite spännande fakta om just känslor till er idag. Ja, vad kul, Aida. Ja, känslor är ju något som vi alla kan relatera till. Ja, både de glada känslorna och de lite jobbiga känslorna. Kan du skriva ut de här faktatemana till oss? Absolut. Här kommer kvällens fakta om känslor. Tack så mycket, Aida. Då tycker jag att vi kör igång med kvällens fakta om känslor. Visste ni att vi alla har känslor som hjälper oss att förstå världen omkring oss? Det är känslor som glädje, sorg och ilska som berättar för oss hur vi mår inuti. De hjälper oss också att kommunicera med andra och förstå hur de känner sig. Djur har också känslor, precis som människor. Till exempel så kan hundar bli glada när de ser sina ägare och ledsna när de är ensamma. Vissa apor kan till och med visa kärlek och vänskap mot varandra. För länge sedan så försökte människor förstå varför vi har känslor. Filosofer och vetenskapsmän studerade hur hjärtat och hjärnan arbetar tillsammans för att skapa känslor. Idag så vet vi att hjärnan skickar signaler som får oss att känna på olika sätt. När man skrattar så kan det få andra att också börja skratta. Jo, för skratt är smittsamt, vilket betyder att när en person börjar skratta så kan det göra så att alla i rummet blir glada och får dem att skratta med. Det är därför skratt ofta sprider sig snabbt i en grupp. Färger kan faktiskt påverka hur vi känner oss. Till exempel så kan en gul färg få oss att känna oss glada, medan en blå färg kan göra oss lugna. Det är därför många leksaker och kläder har ljusa och glada färger, för att göra oss på gott humör. Wow, jag visste inte att djur också kunde känna så många känslor som vi gör. Och det är väldigt fascinerande hur känslor hjälper oss att förstå varandra bättre också. Ja, och tänk också på att det är helt okej att känna sig ledsen ibland. Speciellt på en dag som den här, alla krossade hjärtans dag. Det viktiga, det är att komma ihåg att vi alltid har någon som man kan vända sig till och prata med. Precis. Och även när det känns jobbigt så är det bra att veta att alla känslor är viktiga. De gör oss till de vi är och hjälper oss att knyta band till andra människor. Ja, kloka ord, Aida. Känslor är verkligen något som binder oss samman. Och idag så vill vi påminna alla att även om vi känner oss ledsna ibland så finns det alltid någon som bryr sig om oss. Och nu så är det faktiskt dags för kvällens höjdpunkt, kvällens saga. Och vi har fått in en saga, eller en önskning, från Agnes som är 10 år och bor i Helenelund. Hon har önskat en saga om en haj som går på high school och som hjälper sin lärare. Hajen, den ska heta Harriet, skriver hon till oss. Och jag tycker det här låter som ett jätteskojigt äventyr. Ja, det tycker jag också. Aida, är du redo att skriva ut sagan? Självklart, Tobias. Jag är alltid redo att hjälpa till. Och till alla barn som lyssnar så vill jag gärna hjälpa er också. Om ni har egna idéer till sagor som ni vill att vi ska berätta här i podden, så kan ni skicka in dem till vår hemsida. Vi älskar att höra från er. Men här kommer kvällens saga. Tack, Aida. Ja, jag ser verkligen fram emot den här sagan och hoppas ni gör det med. Här kommer Harriet och den förlorade fenan. Det var en gång en haj som hette Harriet. Hon var 10 år gammal och gick på hajskola.
eller som de kallade det, high school. Harriet älskade high school, för där fick hon lära sig att simma snabbt, göra imponerande undervattensvridningar, och ibland fick hon till och med lära sig hur man skrämde bort dumma sjögräshajar. Fast mest på skoj såklart. Harriet hade också många vänner i hajskolan. Och tillsammans så brukade de ofta hitta på roliga lekar efter lektionerna. De simmade genom korallrev. De lekte kurragömma bland undervattensklippor. Och de försökte fånga varandra i samma snabba simningar. Harriet tyckte att det var det roligaste som fanns, för hon kände sig så fri när hon simmade. En dag, när Harriet kom till high school, så märkte hon att något var väldigt konstigt. Hennes lärare, fröken Fenella, hade tappat sin fena. Harriet visste att fröken Fenella alltid hade varit en riktig fena på en simma, och hon brukade alltid säga: "En fena utan fena är som en fisk utan vatten." Nu såg fröken Fenella väldigt bekymrad ut. Harriet hade aldrig sett henne så här ledsen förut. Och det fick Harriet att känna sig än mer beslutsam att hjälpa till. "Åh nej, var är din fena någonstans?" frågade Harriet oroligt. Hon visste att fröken Fenella behövde sin fena för att kunna undervisa dem i de allra roliga simteknikerna. Fröken Fenella suckade och pekade bort mot ett stort sjögräsbuskage. "Jag råkade fastna i sjögräset på vägen hit och då tappade jag min fena. Utan den så kan jag inte simma lika snabbt och jag känner mig inte lika fena som vanligt." Fenella såg så bedrövad ut att Harriet kände att hon var tvungen att göra någonting på en gång. Harriet kände sig bestämd. Hon kunde ju inte låta sin favoritlärare vara utan sin fena. "Jag ska hjälpa dig att hitta den", sa hon bestämt. Hon samlade ihop alla sina klasskompisar och tillsammans så började de leta genom det stora sjögräset. Hennes vänner, som också ville hjälpa till, visade sig vara riktiga mästare på att leta. De delade upp sig i grupper och började genomsöka varje liten vrå. Men det var verkligen inte lätt. Sjögräset var trassligt och fullt av småfiskar som simmade runt och kittlade Harriet på nosen. Harriet skrattade till när en liten räka plötsligt stack ut huvudet och sa: "Vad letar ni efter, hajungar?" Räkan såg väldigt nyfiken ut och Harriet tyckte det var roligt att få hjälp av en sån liten krabat. "Vi letar ju efter fröken Fenellas fena", sa Harriet och försökte se allvarlig ut. Men räkan den var så rolig med sina stora ögon att hon nästan började skratta igen. Hennes kompisar fnissade också och det fick stämningen att kännas lite lättare, trots att det här var ett viktigt uppdrag. Räkan blinkade med det ena ögat och pekade med sin lilla klo längre in i sjögräset. "Jag tror att jag såg något konstigt där inne. Kan det kanske vara en fena", sa han och log. Harriet och hennes kompisar simmade djupare in i sjögräset. Och mycket riktigt, där, fastkilad mellan två stora stenar, så låg fröken Fenellas fena. Harriet simmade fram så fort hon kunde och drog loss fena med sina starka käkar. Hon kände sig stark och modig när hon gjorde det. "Jag hittade den", ropade Harriet glatt och simmade tillbaka till fröken Fenella med fenan i munnen. Fröken Fenella blev överlycklig när hon fick tillbaka sin fena. Hennes ögon, de glittrade av tacksamhet och Harriet kunde se hur lättad hennes lärare var. "Åh Harriet, du är verkligen en riktig fena på att hjälpa till", sa hon och satte tillbaka sin fena på rätt plats. Hon provsimmade lite fram och tillbaka och log stort. "Nu så känns allt mycket bättre. Tack vare dig och dina vänner
kan jag vara en fena på att simma igen. Alla i hajklassen jublade och simmade i glada cirklar runt Harriet och fröken Finella. De var så glada över att deras lärare var tillbaka i form igen. Och Harriet, hon kände sig stolt. Det var inte varje dag man fick vara hjälten på high school. Hon tittade på sina vänner och kände att det var tillsammans som de kunde göra skillnad. Som belöning för deras hårda arbete så fick hela klassen en extra lång lektion i undervattensvridningar. Och fröken Finella, hon visade några av sina allra bästa tricks. Hon gjorde snurrar och vändningar som fick småfiskarna att bli alldeles yra. Harriet och hennes kompisar försökte efterlikna henne. Och även om de ibland snurrade åt fel håll och krockade med varandra så hade de väldigt roligt. De skrattade så mycket att de nästan glömde bort att de faktiskt lärde sig något nytt. När skoldagen var slut så simmade Harriet hem med ett stort leende på sina läppar. Hon visste att hon kanske inte alltid skulle vara en fena på allt. Men så länge hon hade sina vänner och aldrig gav upp så kunde hon alltid göra sitt bästa. Och hon visste att det var precis vad fröken Finella alltid ville att de skulle komma ihåg. Att det handlade inte om att vara bäst, utan om att alltid försöka hjälpa varandra. Och fröken Finella, ja, hon var tillbaka till sitt vanliga snabba jag. Hon sa alltid till klassen, kom ihåg, en fena är ingenting du bara simmar med, det är något du är. Var alltid en fena på att hjälpa varandra, precis som Harriet. Dessa ord, de fick klassen att känna sig starka och stolta. Och de visste att de alltid kunde räkna med varandra. Och så simmade Harriet vidare i livet. Glad och stolt över att hon hade gått på high school. De fick lära sig vara en riktig fena. Inte bara på att simma, utan på att vara en bra vän också. Hon såg fram emot alla äventyr som väntade henne. Och hon visste att oavsett vad som hände så skulle hon alltid ha sina vänner vid sin sida. Vilken härlig saga det var. Tack så mycket till Agnes för din fina önskan. Harriet visade verkligen att det går att vara en hjälte. Även när saker känns lite svåra. Ja, och det är faktiskt något som vi alla kan tänka på. Speciellt extra idag. Att sprida lite extra kärlek och lite extra omtanke. Alla krossade hjärtan kan läka med tid och omsorg. Ja, det var verkligen en härlig berättelse om vänskap och att hjälpa varandra. Precis som vi pratade om tidigare, alla känslor är viktiga. Även när man känner sig ledsen som fröken Finella gjorde i början. Ja, och det är viktigt att komma ihåg att man alltid kan vända sig till sina vänner eller till någon vuxen om man behöver hjälp. Precis som Harriet gjorde. Ja, precis. Och till alla er som lyssnar, kom ihåg att det är okej att känna alla sorts känslor. Det viktigaste är att prata om dem med någon som man litar på. Tack för att ni lyssnade på oss ikväll. Drömsutt om highskolor och om vänliga räkor. Och kom ihåg, även om det är alla krossade hjärtans dag idag, så finns det alltid plats för nya äventyr och nya vänner, precis som för Harriet. God natt alla sagolyssnare. Vi hörs igen snart med nya spännande berättelser. Sov så gott hörni.